blev intresserad av det här. Det var ju liksom på en omväg. Jag har ju inte spelat fiol jämt, utan jag började spela när jag var 20. Så då pluggade jag i Uppsala, så egentligen har jag spelat gitarr i många år. Men så köpte jag en fiol på en annons, en billig fiol. Och så tänkte jag ska lära mig en låt i alla fall. Och så fastnade jag i att spela och tyckte det var kul. Det som är roligt med att bygga nytt är att där kan man lägga lite prestige och där kan man utveckla sig själv, samt att man har, ja, där har man ju fria händer. Man kan ju bygga, får man ju göra precis som man vill utan att någon kan säga att det är fel. Det är ju bara resultatet som avgör. Medan en reparation så är ju målet att det inte ska synas att man har varit där. Det ska ju bara återställa något i sin helhet, men när man bygger så kan man ju hela tiden se en utveckling, och det är ju det där som är det mest spännande i det här jobbet.